Hej, det här är Nilla Nielsen och du lyssnar på mitt senaste album Higher Ground. Du kan ladda ner min musik, se musikvideos och tävla om signerade skivor på min hemsida. Bland annat har jag gjort något så galet som en musikvideo inspelad helt under vatten. Välkommen in på nillanielsen.com.